Projektet pågick i 5 år och det ingick i en nationell ansats eller ett nationellt projekt som ni hörde från Dennis förut, som initierades av män och har gjorts i samverkan med Länsstyrelsen Västra Götaland. Och projektet hade uppdrag att ta fram ett systematiskt arbetssätt för våldsprevention i en kommun. Och projektet utgår ju från den så kallade hela kommunen har satsen, som bygger på att mobilisera en kommun, en hel kommun, att arbeta systematiskt med att förebygga våld. Och i projektet så uttrycks hela kommunen har satsen så här, att varje människa som växer upp i Borås ska mötas av samma attityder till våld från alla hen möter. Och i boken Inget att vänta på oss, varför vi är här idag, så lyfts ju historien om när Sverige lyckades vända statistiken med dödsolyckor bland barn genom systematiskt arbete. Och att preventionssatsningen blev så lyckad den gången beror ju bland annat på att man var många aktörer. Man mobiliserade både civilsamhälle och offentlig sektor. Man riktade in sig på att förebygga snarare än att åtgärda. Man samlades runt några få principer, men man lät varje aktör utforma sina insatser utifrån sitt verksamhetsområde eller sitt expertisområde, även om man utgick från samma principer. Och man jobbade systematiskt, regelbundna kartläggningar och utvärderingar, och med hjälp av dem så byggde man det här hållbara och varaktiga systemet. Så att även i Borås så valde vi just att samla oss kring några få principer och låta dem genomsyra i olika verksamheter så att alla jobbar med samma principer men utifrån sina verksamheter och vad det är man sysslar med. Och de här tre principerna som vi har hört, vi chansar inte utan vi väljer sånt som vi vet är beprövat. Så som forskningen då visar har effekt på våld. Och ni kommer känna igen de här nu också. De tre förändringsprinciperna som vi valde i projektet, det är just att öka medvetenheten om sambandet mellan lindrigt och grovt våld. Jag ser att jag slängt ihop om orden här nu, men ni är ju så uppmärksamma och vet förstår precis vad det är jag menar egentligen. Sambandet mellan det lindriga och grova våldet. Och det andra sambandet mellan destruktiva könsnormer och våld. Och det tredje då, aktiv åskådare. Olika sätt att ingripa och bli medveten om att man kan ingripa. Och om man ska jobba med våldsprevention så behöver vi ha en definition. Vad är det vi menar med våld? Då valde vi den här definitionen av Per Isdal. Om att våld är varje handling riktad mot en annan person som genom denna handling skadar, smärtar, skrämmer eller kränker och så vidare. Och ett sätt att illustrera det citatet är den här våldspyramiden. Våldet högst upp i pyramiden har störst erkännande som våld, alltså flest räknade som våld. Men det grova våldet är beroende av att nivåerna under är normaliserade. Så att om vi är fler som räknar botten av pyramiden som våld och har sett att ingripa mot det, så blir det svårare för det grova våldet att utvecklas. Den andra principen, de är inte rangordnade vill jag säga. Det här med 1, 2, 3, det är bara för att liksom hålla reda på att det är 3. Ingen rangordning. Men den andra principen då handlar om att öka medvetenheten om sambandet mellan destruktiva könsnormer och våld. Och varför? Jo, men det är ju det här med att vi vet att ojämlika miljöer har mer våld, jämlika miljöer har mindre våld. Och att våldsförebyggande insatser med genusförändrande ansats har större effekt. Och den tredje principen då, om aktiv åskådare, som handlar om att se sig själv som möjlig ingripare, att ha kunskap om flera olika sätt att ingripa, fortfarande vid lindrigt våld, och istället för fokus på våldsutövare och utsatt så fokusera på alla som finns runt omkring och i närheten. Och ladda dem med många olika strategier för att ingripa. I Borås kan man säga att vi har haft 2 övergripande
spår. Ett spår som har handlat om att implementera våldsprevention på ett systematiskt sätt i en organisation. Och det andra spåret som handlar om att främja samverkan mellan organisationer. Och då med extra angeläget att mobilisera civilsamhället och föreningslivet i lika stor utsträckning som de kommunala förvaltningarna. För som historien visar så är det ju när många aktörer i samhället drar åt samma håll, det är då vi får störst effekt. Det här med att ha samverkan mellan kommunala förvaltningar och civilsamhället, det är också någonting som vi kommer komma till lite mer när Kajsa berättar. Men vill flagga lite för det här också när jag har lyssnat på några av de andra presentationerna. Vikten av att göra det på ett bjuda in på ett jämbördigt sätt. Att inte kanske från bryter alla normer, men det kan ibland kanske finnas en tendens att man från kommuners sida kan bjuda in civilsamhället lite med armbågen, att kan ni göra detta som vi inte gör eller så. Och blir det jämbördigt då? Och blir det hållbart? Det kan man ju fråga sig. Så att det handlar om att närma sig varandra med stor respekt för varandras expertkunskaper. Är väl någonting vi vill trycka lite extra på. ska vi se här var vi var någonstans. Jo, jag ska dra lite snabbt här nu om hur vi har prövat att implementera våldsprevention på ett systematiskt sätt i en organisation. I båda de här spåren så utgår vi från de tre förändringsprinciperna. Men de görs på lite olika sätt, omsätts på lite olika sätt då, beroende på vilken organisation det är. Och vi applicerar dem dels på strukturell nivå, men jobbar för att konkretisera dem på alla nivåer i olika enskilda organisationer, olika verksamheter för olika åldrar, men med fokus på unga. Men så här kan det är ungefär stegen som vi har prövat att jobba med för att systematisera våldsprevention i en organisation. Då börjar vi faktiskt med att slänga ut den här frågan. Ja, varför befinner ni er inte högst upp i pyramiden? Påminner här om att det är mord som är högst upp i pyramiden. Det kan ju lägga lite sordin på stämningen i en personalgrupp när man ställer den frågan. Men det handlar ju om att göra personalen medveten om att våldsprevention är faktiskt någonting som de jobbar med till vardags överhuvudtaget. Inget som konkurrerar med deras ordinarie uppdrag. Så att de får börja med att brainstorma. Vad gör vi varje dag som förebygger våld, som ökar, som främjar trygghet? Och då kan det ju vara så att vi varje dag allihopa gör massa saker som normaliserar våld. Men det är ju inte det vi fokuserar på här, utan vi försöker få tag på vad är det vi gör varje dag som motverkar våld och som främjar trygghet. Vad gör vi som redan är våldspreventivt? Då kan det se ut så här på en whiteboard när en personalgrupp har brainstormat. Och det här gör personalen medveten om då att verksamheten redan jobbar med våldsprevention. Så att det här är inget nytt, det är inget annat som konkurrerar ut deras vanliga uppdrag då. Men härifrån så börjar arbetet med att koppla det till förändringsprinciperna. Så härifrån så får personalen börja sortera av alla de här sakerna. Vad har du att göra? Hur kan det kopplas till de här förändringsprinciperna? Till exempel så kan man göra det med att ringa in olika färger. Älskar färgkoordinering. Det blir så tydligt och bra. Ringa in i grönt alla ord som har att göra med princip 1. Alltså sambandet mellan lindrigt och grovt våld. Och ringa in i blått alla ord som har att göra med princip 2. Sambandet mellan destruktiva könsnormer och våld. Ringa in i rött alla ord som har att göra med princip 3. Aktiv åskådare och ingripande strategier. Och här ringar de in med de olika färgerna. Det här gör ju också att det blir en ömsesidig, alltså det blir interaktivt också. Man är med själv, det här är mina egna erfarenheter, det här är vad jag själv tycker jag är med och påverkar. Det blir inte bara att man kommer ovanifrån och ger ett facit att göra så här. Sen så får de sortera i två högar till.
Sätt taggig kant runt allting som har att göra med struktur, alltså era interna rutiner och så vidare. Och sätt sträckad svart kant runt alla ord som har med bemötande och hur verksamheten genomförs. Hur är det som möter besökare, brukare och så vidare. Kan det se ut så här. Det blir väldigt kladdigt, ganska svårläst för det här laget. Men det är liksom en process som är igång här. Härifrån sen så börjar man jobba med att förstärka de här tre principerna. För det är oftast inte så lätt att börja sortera de här enligt de här tre principerna. För oftast är det inte, de är inte skapade utifrån principerna. Men genom att börja fundera på det så börjar man se att vi har makt och möjlighet att påverka. Vi skulle kunna förstärka de här tre principerna. Det behöver inte vara så himla stora saker. Vi kan göra det med ganska små medel. Så här får personalgruppen sitta och fundera på vad kan man lägga till? Vad kan man skruva på så att de får effekt på de här principerna? Då kanske man kommer fram med en massa nya förslag. Och här sen så sorterar de in, de lägger in dem i en sån här lite mer överskådlig matris. Där blir det lite lättare att läsa än den här kladdiga whiteboarden. Som ni ser här nu också så har varje kolumn är ju en förändringsprincip. Och ni ser här också att varje förändringsprincip får ett mål. Målet, att koppla målet, gör ju att principen blir verklig för den verksamheten. Annars blir principerna lätt någonting som flyger lite ovanför. Som inte, fint att det är klart att man ska tänka på de här principerna. Det gör vi nog typ. I stort sett. Men här så blir det ju kopplat direkt till verksamheten. Ni ser den här mittenkolumnen som handlar om samband mellan destruktiva könsnormer och våld. Här är den öppen ungdomsverksamhet som har funderat över vad är det som är, alltså hur skulle vi kunna jobba med den? Ja, vår utmaning är ju att hit kommer det i första hand killar till den här verksamheten. Då kan vårt sätt just nu att jobba med ett mätbart mål att få jämn könsfördelning bland våra besökare. Men om den här verksamheten hade varit till för enbart killar, då hade ju det här målet inte varit speciellt vettigt. Så att genom att sätta ett mål som är knutet till verksamheten så får man förändringsprincipen att vara relevant för den verksamheten. Men ni ser att det här är massa olika saker nu. Det är både träningar, kunskapsfördjupningar, rutiner, dokumentation. Någon kanske känner så här, men snälla någon, alla verksamheter har ju redan en massa så olika dokumentationsverktyg. Precis. Vi ska inte göra detta istället, utan vi lägger in det i dem. Så att det här öppen ungdomsverksamhet har till exempel ett verktyg som heter loggboken, ett digitalt verktyg. Okej, men då förstärker vi, eller de rättare sagt, vad är det de ska göra? Lägger de in som frågor i det verktyget? Hoppla, så hade vi visst gjort ett helt uppföljningsverktyg med hela matrisen i deras ordinarie verktyg helt enkelt. Det har varit ett väldigt dumt och krångligt sätt, men ni förstår i princip vad jag menar. Uppfinn inte hjulet, använd samma verktyg som finns. Bara förstärk dem och så. Och som ni såg här nu på matrisen när ni skannade av all text så där, det var ju att alla punkterna var ju mätbara. Precis, för att om man säger så här, vi ska bli bättre på, vi ska göra lite mer av, det är väldigt svårt att följa upp, eller hur? Men genom att göra det mätbart, vi ska 3 gånger per termin ska vi göra normkreativa verksamhet, någonting. Ja, då är det ju 3 gånger, och det är då, och det är då, och det är den som är ansvarig, och det är där vi ska göra det, och så vidare, och så vidare. Vad ska göras? Hur ofta, hur mycket, hur många? Varje punkt här sen har en egen liten handlingsplan. Kan verka som ett enormt arbete. Är man färdig sen när man gjort hela matrisen? Nej, utan det är ett levande dokument. Man kanske stryker punkter som man tycker att det här funkar inte speciellt bra. Och man lägger till nya. Det här sättet att jobba, det skapar överblick. Det blir mindre sårbart. Det handlar om praktiska, konkreta insatser, ofta relativt små, som tillsammans har effekt på de här förändringsprinciperna i respektive verksamhet. Och att låta samma 3 principer genomsyra i både de kommunala verksamheterna och i civilsamhället och föreningslivet, det skapar det här finmaskiga nätet som gör att varje människa som växer upp i Borås möter av samma attityder till våld och mänskliga rättigheter från alla hen möter.
Var någonting mer jag skulle säga om det? Ja. Och det var lite om hur man kan jobba lite, det var väldigt, väldigt snabbt beskrivet, men hur man kan jobba med att implementera våldsprevention i en organisation. Och det andra spåret var ju att främja samverkan mellan organisationer. Och ett sätt är ju att flera jobbar med matrisen, för då får vi den här gemensamma grunden, gemensam terminologi, gemensam förståelse. Men sen behöver vi också jobba med de här med ytterligare samverkan mellan organisationer. Och det har vi också gjort i Borås då. Och hur skulle vi göra då? Ja, vi fick ju titta på den här visionen igen. Varje person som växer upp i Borås ska mötas av samma attityder till våld från alla hen möter. Ja, då är det ju intressant att undersöka vilka är då alla som hen möter eller kan möta. Vi valde den här modellen som heter hälsans bestämningsfaktorer, som är en folkhälsomodell från Karolinska institutet. Och här är det så att det här handlar om faktorer som påverkar människans liv och hälsa helt enkelt. Och vår hypotes var att om man gör våldspreventionsinsatser inom samma områden så borde de också ha störst effekt där. Alla som inringade med rött, det är där vi har hittat samverkansparter som verkar inom det området och där vi har satt igång någon form av våldspreventiva insatser. Det här är en del av våra samverkansparter. Det är ungefär 4 förvaltningar och 8 civilsamhällesorganisationer och ett kommunalt bostadsbolag. Utifrån den här hälsans bestämningsfaktorer så sorterar vi in dem i 3 kluster. Som vi kallar för boendetrygghet, en som vi kallar ungas delaktighet och en som vi kallar för invånarnas fritid. Och här har det då handlat om att när man ingår i ett sånt här kluster så ska det underlätta samverkan mellan aktörer som jobbar mot samma målgrupp och med liknande frågor. Så ett material som vi till exempel tog fram för SISU, idrottsutbildarna, kan fungera då även på badhus, på lokala idrottsföreningar och så vidare. Ett material om sex och samtycke som vi tog fram i samverkan med tjejjouren kopplar vi ihop med elevhälsan som då tillsammans nu kör fantastiskt bra undervisning i skolorna. Som ni ser så innehåller varje kluster ungefär lika många civilsamhällesorganisationer som kommunala organisationer. Och idén är här också att vi har närmat oss varje organisation och just undersökt vad är er målgrupp, vad är ert fokus, vad är er vision, vad är det ni vill uppnå? Skulle ni vara intresserade av någonting sånt här? Och så har vi liksom jobbat fram tillsammans. En sånt exempel på en sån organisation, det är ju Hyresgästföreningen. Var står ni någonstans? Där, Hyresgästföreningen. Så Kajsa, nu får vi byta plats här, så får du berätta om hur vi samarbetade och material som vi tog fram tillsammans och vad ni gjorde med det. Yes, det ska jag försöka göra. Men först kanske jag ska berätta vad Hyresgästföreningen är. Det här är vår vision. Så fort jag ska prata våldsprevention så börjar jag i begreppet trygghet. För det känns mycket mer bekvämt för oss. Jag är strateg på regional nivå. Regional i det här fallet är faktiskt inte riktigt samma som Region Västra Götaland. Det är utom Storgöteborg. Där jobbar jag. Vad är vi för några typer då? Alltså, vi organiserar ungefär 540 000 hushåll. Vi når alltså 1,5 miljon medlemmar ungefär. 10 000 förtroendevalda, 800 anställda. Och vi jobbar jättemycket med boinflytande. Och jag tänker så här, vi finns i hela Sverige. Det är jättespännande att få vara med och grunda i ett kommun och sen bygga det därifrån. Vi är kanske mest kända för att vi förhandlar hyror och jobbar med sådana saker, men vi jobbar jättemycket ute i områdena också. Ja, trygghetsfrågor är jätteviktiga för våra medlemmar. Vi gör ständigt undersökningar och ser att hyresgäster överhuvudtaget tycker trygghet är viktigt. Det gör jag också där jag bor. Det är jätteviktigt för mig, så det är egentligen inte så konstigt. Och därför är våldsprevention också viktigt. Nu ska vi se. När vi kom i kontakt med projektet så var det också så att vi såg att det var evidensbaserat, forskningsbaserat. Och det möter inte man alltid. Därför tyckte vi att det var extra bra.
Att initiativet kom från kommunen som bjöd in oss som civilsamhällsorganisation, det var också fantastiskt. Det var väldigt positivt. Gör vi det här ihop, vad det än är, men synnerhet våldsprevention, så kommer vi mycket längre på lång sikt. Då lärde vi oss om det som vi har pratat ganska mycket om idag, hela kommuninsatsen. Och så att vi kunde bidra igen, och just det här klustret, det var en del i det som Karin beskrev förut. Vi är en av de som har startat Borås folkhögskola ihop med allmännyttan. Vi ser att det kan vara en del för utbildning, för det behöver också vara lite bredare än bara kommunen som står för det. Och så är vi en del i klustret. Sen är det så att vi har ett ganska aktivt värdegrundsarbete. Det gör man nästan i alla organisationer, även civilsamhället. Och det här är väldigt hand i hand och stärker det både bland personal och anställda. Det är ett praktiskt sätt att jobba med värdegrunden helt enkelt. Hur har vi gjort då? Ja, dels tror vi att vi försökte nå all personal med en kort utbildning. Vi började med att ta dit Karin. Det var ju enklast innan vi kunde det själva. I vår region pratade jag om 38 kommuner här. Sen har jag fått chans att prata nationellt för alla våra regionordförande. Jag kan säga att det kommer att komma frågor från massa olika ställen. Så en del av spridningen känner jag att jag har hjälpt till med som av projektet. Och vi jobbar mycket med förankring, både anställda och förtroendevalda. Och sen har vi utbildat mer, en del lite djupare. Det jag känner är, och som är ett litet tips, det här är som HLR. De som inte jobbar med det ständigt behöver påminnas om det ibland, precis som jag får HLR-utbildning på jobbet. För annars blir det inte långsiktigt. Vi vill ju att våra målgrupper ska uppfatta att vi är våldspreventiva och vill främja de här förändringsprinciperna vi har pratat om ute i områdena. Och då samverkar vi just med projektet som har hjälpt oss bland annat att ta fram ett material till något som vi kallar Hyresgästföreningens unga ingripare. Som kan jobba med att träna oss i andra i att vara aktiva ingripare. Här är första gänget som utbildade. Och de utgår egentligen första och tredje principen i första hand då, va? För man måste ju känna till det med lindrigt och grov våld för att sen också kunna jobba med det här med att vara aktiva ingripare. Ni ska få se några röster från de här ungdomarna. Det här är Omar. Jag tänker att jag läser inte högt. Ska jag göra det? Ja, när vi kom hit igår trodde vi att våld bara var misshandel, mord och våldtäkt. Vi har lärt oss så mycket mer. Det kan vara lite mobbing, att man skämtar med varandra på fel sätt. Ett taskigt ord. De här dagarna har förändrat mig. Och Samira sa så här. Våld startar tidigt med en knuff, ett taskigt ord. Det är där och då man kan stoppa. Jag kommer ändra mitt beteende. Och Anas säger, vi kan avstyra situationer, bryta händelser, sätta fokus på något annat. Och det är så fantastiskt att jobba med ungdomarna med det här. För ska jag gå ut och göra det här så blir språket lite krångligt. Att vi använder dem här för att utbilda i nästa steg. Att träna, som vi säger, egen personal, bovärdar ute på ett område eller fotbollsklubben som är aktiv där. Då använder alla i samma område samma språk. Och slutligen, det var ju bara början för oss. Vi kommer att utbilda fler unga ingripare. Jag ska tillsammans med Borås folkhögskola ut och utbilda personal och förtroendevalda i Piteå, Skellefteå och Boden eller Luleå. Jag vet att Skåne är intresserade. Allt utifrån Boråsprojektet. Det är bra när man... Det är fördelen, och det tänker jag. Alltså, Hyresgästföreningen finns i alla kommuner, även om det inte finns på plats för er som är här. Lite mer saker kommer vi göra också. Vi jobbar mycket med trygghetsvandringar. Det gör också kommuner och andra organisationer. Men vi kommer att jobba med att göra det utifrån ett rättighetsbaserat perspektiv. Att sätta den som är svagast i fokus och ta fram verktyg kring det. Vi håller på med det. Spridningen tror jag ju förut. Sen är det så att vi är en extremt mötestät organisation. Och oftast är vi rätt duktiga på att sätta spelregler och förhållningssätt. Men med hjälp av det här projektet så har vi också satt rättighetsbaserad mötesteknik för att också genomsyra mötena. Det är precis som du inledde här. En del av de klassiska
när man leder möten. Men det är bra med det som är tänkt att det också är våldspreventivt.